Det var så här. En eldsvåda i en av kyrkorna i Stockholm. En pyroman hade tänt på. Är det någon som kan få det att brinna så är det pyromaner. Och det brann där på natten. Plötsligen hade en medlem eller ett par medlemmar i den där kyrkan en änglasyn. De såg änglar stå utanför kyrkan. Och då förstod de att det var något fel. Så de talade med sin pastor och de skyndade dit och finner då att alla dessa små eldsvådeungar runt om i hela kyrkan hade släckt, det hade slocknat som om en osynlig hand hade lagts över dem. Min fru kom hem, jag satt hemma. Min fru kom hem från högmässan, kyrkan, och berättade den här historien. Och så skulle vi dricka kyrkkaffe och då suckade min fru. Ja, sa man, ska nog inte glömma bort att änglarna finns. Och då sa jag, och jag kommer på, detta kan bli en visa. Så jag lämnade kaffekoppen och sprang in till flygeln och gjorde den här väldigt snabbt. Väldigt snabbt, utan ändringar i stort sett. Första versen handlar om en som får flytthjälp. Det är Lot. Två änglar hjälper honom att flytta från den dåliga plats där han bodde. Andra versen handlar om en i Nya Testamentet som fick flytthjälp. Petrus satt i fängelse, en ängel kom ner och sa, här ska inte du sitta, kom så går vi. Tredje versen handlar om oss. Hur kan vi bära nöden ibland? Vad kan det vara för en osynlig hand som räcker bägaren utav tröst när det är nattsvart i vårt bröst? Kanske en ängel invid dig står och följer med dig vart du än går. Bibeln har lovat hjälp genom dem så att vi alla ska hitta hem. Det är sagan eller sanningen om sången. Ska vi försöka då? Gudsmannen Lot vid Sodom var fest. Borta är bra men hemma är bäst, tänkte han nog. Och skynda dig bort ifrån stadens synd och stå hej. Gud ville rädda honom ändå, men när han inte kunde förstå att det på ondskan följer ett slut, ja då förde två änglar fort honom ut. Och sjunger vi då, så glöm inte bort att änglarna finns, att de är här. Fast om inte syns, så glöm inte bort att änglarna finns. Det var en mörk och skrämmande kväll när aposteln Petrus satt i en cell, för att han trott och tjänat sin Gud trots alla hätska makters förbud. Han skulle dömas dagen därpå, men från Guds himmel sände man då genast en ängel som utan prut öppnade porten. Petrus, kom ut! Så glöm inte bort att änglarna finns, att de är här för att se hur du har det. Att änglarna finns. Hur kan vi bära nöden ibland? Vad kan det vara för en osynlig hand som räcker bägaren utan tröst när det är nattsvart i vårt bröst? Kanske en ängel invid dig står och följer med dig vart du än går. Bibeln har lovat hjälp genom dem så att vi alla ska hitta hem. Så glöm inte bort att änglarna finns, att de är här. Fast om inte syns, så glöm inte bort
att änglarna finns.